Kan man inte? Här. Bra! Och så kolla ner. Ner med höften. Ner med huvudet. Dra ner huvudet där. Bra, Jimmy. Här, bra. Hello. Ja, precis. Skå på armen där. Har ju armen. Passa nu så att vi krypa ut därifrån, Jimmy. Det är som man har andra upp på det nu. Spralla ut en gång och gå tillbaka. Ja, precis. Så ja. Upp på rygg. Ja då. Bra, Jimmy. Ja. In med hotarna. Upp i mount då. Så ja. In med här, Jimmy. Fotsulan mattan. Bra. Ja. Men Jimmy, det är ingenting. Gör lugnt och satsa. Korsa fötterna. Nej, kom igen. Upp i mount igen. Ja. Gör vi ett försök nästa gång. Ja, lugnt och ställa, Jimmy. 1:30 har gått, Jimmy. 1,5 minut. Lugnt. Samma position. Alltså jag tycker det är jättesvårt att ta ner positionen. Är det fast bättre vad jag har för Nej, det är alltid... Ibland drar de. Det är lite bättre. Det är bättre. Han hade väl foten också? Nej, han hade foten över i höften. Jag vet vad han är. Men han hade höften klivit över. Men det måste ju Jimmy få... Alltså, Ja, precis. Det är hans... Bra väl bältet där, Jimmy. Det är det. Passa hans andra upp med armen där, va. Han kommer skjuta ut sin höft nu. Vill få ge sina knän. Ja, det är rätt. Tryck där på nacken. Ja, ner med armen. Ner med vänster arm. Jimmy, vänster arm i nacken. Skjut ner armbågen igen. Håll tryck. Bra! Håll trycket där. Du börjar jobba med ditt högerben. Nu går upp på dig. Sprawla ut. Hjälp hans knä, Jimmy, höger hand. Där. Driv Daniel. Sprawla ut, Jimmy. Häng bara. Alltså, jag fattar inte. Och så säkert. Ta det långt. Jag tappar bort höger vid. Man 2:30 då. jag kan inte höra när jag kör bilen. Nej, inte jag. Är man på ryggen? Inte upp med huvudet nu. Ja. Då tar vi höger hand under nacken, knyter handen. Knyt handen under nacken, ner med höger axel. Och vi mount. Bra! Låt den rulla där, får du med? Det är för flera hundra snart. Ja, sen tog han fel. Ja. För det där får jag ingen poäng. Han ligger över. Nordsyn. Så går vi på hans Jimmy, så går vi på choken. Upp igen, upp, så ja. Håll balansen nu. Få på rygg, Jimmy, få på rygg. Ner på rygg. Jimmy, ner på rygg. Jimmy, inte så att han kommer på alla fyra nu. Ner man på rygg. Men ta 20 nå. Vridan sen bort ifrån ta rygg. 20 Säkert. Kör knäsidan nu, vänster knä, sidan Jimmy, vänster knä. Ja. Det gör så fruktansvärt. Ja.
Akta huvudet nu, Emil. Vi vill inte ha mer. Ner med huvudet. Jag har i och för sig råd. Ner med huvudet. Måste vara slut. Nej, men jag kan dra med den också. Bra Jimmy. Du kan ju prova knän också Jag nu. skiljer ändå 20. Då kan jag få Bra. Bra. Ja. Bra. Nord och syd, Jimmy. Gå åt andra hållet. Perfekt. Bra! Knä i sidan. Höger knä i Ett sidan. knä i sidan. Bra! Nu tar vi rygg. Ner med hockarna. Ner med hockarna. Ja, ja. Eller Martin. Bra, Emil.